Moderaterna vill göra det lättare att kunna vräka gängkriminella från sina bostäder. Dessutom ska de få eventuella bidrag stoppade. Förslagen ingår i det brottsförebyggande paket som Moderaterna presenterade idag. Är Moderaternas bild av det här att om man drar in då, så att säga, boende och statliga bidrag, då slutar de här individerna att vara gängkriminella? Nej, det är naturligtvis inte så enkelt. Men det är flera delar av detta som behöver förändras. Till exempel just det här att kriminella idag kan få försörjningsstöd samtidigt som de begår brott. Så kan vi inte ha det. Moderaterna vill även att kriminellas ägodelar ska kunna beslagtas med omvänd bevisbörda. Det här innebär att det blir individens uppgift att bevisa för myndigheterna hur man haft råd att köpa exempelvis dyra bilar och klockor. Annars tas de i beslag. Då är det omvänd bevisbörda. Det är rimligt, för de här statussymbolerna, det är också det som lockar in ständigt nya grabbar in i de här gängen. Och vad tänker du då om rättssäkerhetsperspektivet? Vi tänker mycket på det, och man ska alltid ställa sig frågan, hur ser avvägningen mellan rättssäkerhet och brottsbekämpning ut? Jag tror vi har nått en punkt nu där det är ett större hot mot rättssäkerheten att vi inte stoppar de här kriminella gängen. Vi har en mycket, mycket brett paket av åtgärder som vi menar är nödvändiga för att stoppa den grova kriminaliteten. Det vill säga i grund och botten danska straff för svenska gängkriminella. Utan också hur man gör för att helt enkelt se till att livet som gängkriminell ska vara så förfärligt komplicerat. Alla mot de gängkriminella är egentligen informella titeln vi ska försöka berätta här idag. Som en mycket förebyggande insats för att färre barn ska ledas in i allt det här. Bara några ord som ni, sånt som ni känner ganska väl till. Dödsskjutningarna per år. Vi är uppe i 45 dödsskjutningar. Lika många som hela förra året. Det är nog ingen avancerad gissning att säga att vi kommer att passera Sveriges eget blodiga Europarekord under det här året. Det är bara det är en förfärlig insikt. Ingenting talar för att det här har minskat. Tvärtom att det ökar. Det andra jag tycker är värt att påpeka är att vi har en rätt besvärlig situation. Det började med att vi pratade om speciellt utsatta områden, framförallt i våra storstäder. Nu är det mycket mer spritt. Det är 61 områden. Jag har nog besökt snart alla dem. 250 personer har skjutits ihjäl i Sverige de senaste 5 åren. Det går inte att jämföra med något annat land. Det är inte bara att vi saknar lagstiftning i Sverige som andra har. Vi har brottslighet i Sverige som andra inte har. Så det är dubbelt fel i detta. 1000 personer, det finns lite olika gissningar, det var rikspolischefens siffra tror jag. 1000 personer som rekryteras in i de här gängen varje år. Jag tror att Karin Götblad talar i termer av 1200 barn och ungdomar som dras in i detta. Att bara inse vidden av detta när barn uppfostras rakt in i kriminalitet. Jag har själv jobbat i rätt många år med socialtjänst och har mycket stor respekt, som ni vet, för svensk socialtjänstarbete. Socialtjänsten har aldrig varit rustad eller utbildad för att arbeta med kriminella ungdomar, barn som bär vapen och skjuter ihjäl andra. Därför vill vi att de här 1000 ska bli noll. Det fattar alla att det kommer ta ett tag. Vi la ett paket här för bara några veckor sedan om 52 genuint förebyggande insatser. Både sådana som har effekt på kort sikt. Låser man in gängkriminella dubbelt så länge så kan de inte rekrytera in nya medan de sitter inlåsta. Men också sådana regeländringar som jag tror är helt nödvändiga. Att ta bort sekretessen mellan socialtjänsten och polisen skulle jag säga vore en helt mönsterbrytande förändring. För då kommer vi inte längre ha en situation där socialtjänsten får veta allt som de inte kan göra någonting av. Utan socialtjänst och polis kan på individnivå diskutera oro som gränsar också till kriminalitet. Och prata med de föräldrar som i praktiken låter sina barn växa upp i kriminalitet på ett helt annat sätt. Inklusive tvingande omhändertaganden. 52 sådana inom 4 stycken stora olika områden. Och jag och Johan Persson understryker igår i gladare tonart idrottens betydelse för detta. Hur viktigt det är att få in organiserad idrott i de socialt utsatta områdena. Så man fångar upp människor in i gemenskap, in i prestationer, in i regelverk, in i en vuxenvärld som är laglig. Och så har vi som ni vet lagt ett stort omfattande paket för att skärpa straffen och ge polisen helt andra befogenheter som man har i andra länder för att kunna göra det, inklusive att utvisa ur landet de som begår brott och de som lever i gängkriminella miljöer men som inte är svenska medborgare. Allt det här tror vi, om man gör det samlat, uthålligt, helhjärtat
och enigt, då har det här betydelse. På min sida i politiken, på vår sida i politiken, så kommer vi kunna göra det uthålligt enat. På den andra sidan i politiken gör de det styckvis och delt, halvhjärtat och oenigt. Stor skillnad. Det här handlar om att ta gängens pengar. Alla mot gängen. Socialdemokraterna presenterade häromdagen en gammal utredning som tillsattes för flera år sedan, som presenterades i januari. Och den vill de nu, 19 dagar före valet, plötsligt genomföra. Det är bra. Det är en liten sak som är bra. Det krävs mycket, mycket mer än så. Johan. Tack så mycket. När kopplat till just den utredningen så var det ju ingen konkret lagrådsremiss eller någonting sådant som presenterades igår, utan det enda beskedet som kom från regeringen var ju att man nu då 8 månader efter att utredningen presenterades har bestämt sig för att man vill gå vidare med förslagen. Oklart exakt hur. Vi är inte oense om den utredningen. Det finns nog ett brett politiskt stöd för det. Men den kommer inte att göra den skillnad som krävs i verkligheten för att helt enkelt ta de kriminellas pengar, deras tillgångar, deras lyxvaror. Och det är det som vi nu ska presentera förslag på hur man borde göra istället. Det är ett antal punkter. Vi har tittat mycket på Danmark i detta, som har kommit längre än Sverige. En stående fråga är ju, hur vet ni att det fungerar? Och där är ju svaret att den danska polisen beskriver ju själva att sedan de satte in den här typen av åtgärder så har antalet gängkriminella aktörer i Danmark, det är det begrepp de använder, det har alltså sjunkit, det har sjunkit väldigt kraftigt. Medan det ju som alla vet har gått åt den rakt motsatta riktningen i Sverige. Man brukar säga att det bara i Stockholm idag faktiskt finns fler gängkriminella än vad det finns i hela Danmark. Vad danskarna har gjort då, det är till exempel att man har skapat lokala operativa enheter för att helt enkelt driva in gängens pengar. Det här är ett arbete som delvis redan sker idag, men det sker utan den här lokala förankringen. Det sker inte systematiskt. Det fungerar väldigt olika beroende på var man kommer i Sverige. Och det saknas en nationellt ansvarstagande kring detta. En nationell ledning skulle man kunna säga. Vi vill att detta ska införas. Samtliga utsatta områden, men även i riskområdena och i de särskilt utsatta områdena. Och vi har pekat då på att det ska ske med företrädare för polisen, skattemyndigheten, kronofogden och kommunerna. De här lokala operativa enheterna, de ska helt enkelt arbeta med att utmäta kriminellas tillgångar. Ta deras pengar helt enkelt. Det är arbete som vi vet har stor betydelse för dem, men som inte fungerar tillräckligt bra idag. Och för att detta ska vara möjligt så handlar det både om då de här resurserna, den lokala förankringen, det lokala arbetet, men också ju att man på ett helt annat sätt än idag kan tillgodogöra sig all typ av relevant information. Då är vi till exempel inne i de här sekretessfrågorna som vi hela tiden lyfter, att den typen av lagstiftning är inte anpassad efter den verklighet som vi möter idag. Det vill vi förändra. Det är det första förslaget. För det andra så vill vi införa totalt bidragsstopp för samtliga gängmedlemmar. Det är helt enkelt så att staten ska inte finansiera någon form av grundplåt för att kriminella ska kunna begå brott. Utan skattepengar ska gå till annat, betydligt viktigare saker. Det här vill vi genomföra på flera sätt. Delvis genom att få en gemensamt utbetalningssystem för alla bidrag, så att man har bättre kontroll över detta. Men vi vill då också låta Skatteverket ansöka om en särskild spärr. Och då är det en domstol som fattar det beslutet. Och den här spärren handlar då om alla utbetalningar till gängkriminella. Hur vet man vem som är gängkriminell? Ja, vi har ju under flera års tid lyft att vi behöver en sån straffrättslig definition. Det är mycket det som vi hänger upp våra lagstiftningsförslag på. Vi vill ju göra det straffbart att vara med i ett kriminellt gäng, precis som Ulf här pekade på precis. Det finns redan idag, ska man veta, motsvarande bestämmelser, delvis i alla fall, i den svenska strafflagstiftningen. Och det här är mer regeln undantag att det också finns i våra övriga europeiska grannländer. Syftet med detta är väldigt enkelt. Den som väljer själv att begå gängrelaterad brottslighet ska inte få det finansierat med skattemedel. Och därför så vill vi införa det totala bidragsstoppet. Försörjningsstöd till exempel är ett bra exempel. Det tredje förslaget, på temat att göra det riktigt, riktigt jobbigt att vara gängmedlem, det är att göra det betydligt enklare att helt enkelt vräka gängkriminella.
Där tillsatte ju den här regeringen en utredning 2017 som inte presenterade några förslag alls. Och här i juli i år så tillsatte man då en ny utredning. Men problemet finns fortfarande kvar, det har inte förändrats. Det vill vi göra, och vi vill göra det på flera sätt. Till att börja med så vill vi helt enkelt skärpa detta då, för att säga att den som förvarar till exempel vapen och narkotika i sin lägenhet och det kan kopplas till just grov organiserad brottslighet ska kunna vräkas på ett helt annat sätt än idag. Och det måste också bli lättare att vräka personer då som begår brott, inte enbart i lägenheten eller i trapphuset, utan till exempel i det lokala bostadsområdet på torget.